vakna med energy. Kommer ni ihåg, mina kära vänner, när jag berättade om den här sinnessjuka storyn? När ett par är ute och åker i en bil i USA, de blir stoppade. Polis stannar dem helt enkelt, tittar in i bilen och säger till den här mannen som kör då: hörru du, jag måste tyvärr bötfälla dig för du har ju ingen bilbarstol i bilen. Och han blir ju helt frustrerad och bara: men vad menar du? Jag har ju inga barn. Och då tittar polisen på honom och säger: är du riktigt säker på detta? Och då vänder han sig om och tittar på sin fru som sitter bredvid i bilen, och då sitter hon och vinkar eller viftar med det här gravtestet. Jora älskling, vi har ett litet barn i den här lilla magen här. Jätteskön story. Ja, så jätteroligt. Och då berättade du, Malin, att när du berättade för Kalle så var ju han tvingad att liksom avbryta samtalet och ringa tillbaks lite senare. Vilket också han var blev roligt. Lite chock, ja. Han blev väldigt chockad. Och du, Misair, du hade en helt annan story, för din tjej hade precis gjort slut med dig. Och så ringde hon tillbaka 3 dagar senare och sa: hej, jag är gravid. Ja, något sånt, ja. Ja, det var ju också ett litet sätt att berätta det på. Ja, det var lite gulligt. Men det sjuka var att när vi stod och pratade om det här i studion, då var det så sjukt att ingen av er två frågade ju mig hur min tjej Sara berättade att hon var gravid. Nej, men sluta, säg inte så. Jag tyckte det var konstigt att ingen av er frågade mig hur Sara berättade för mig att hon var gravid. Men vad menar du? Är du gravid? Är det sant? Men är det sant? Vadå? Är du gravid? Åh gud. Är det sant? Ja, det är det. Åh gud, vilka olika reaktioner. Jag känner mig som en sociopat. Men jag, ja, men vad grattis, vad roligt. Åh, vad härligt. Ja, ni står ju och jobbar. Ni står ju och jobbar med en kollega som ska bli pappa i mars liksom. När då? I mars nästa år. Martin! Åh, grattis. Men sluta, du kan inte göra så mot mig. Jag orkar inte. Ja, vi har ju vetat att det är ett tag såklart. Oh, wow. Vi har ju vetat att det är ett tag såklart. Varför har du sagt någonting? Nu blir jag ju förbannad. Ja, men man vill ju vänta tills man är över vecka 13. Det där känner ju ni till som är föräldrar. Ja. Ja, det var häftigt. Ja, men det är ju helt sinnessjukt. Ja. Och jag har ju varit lite nervös för att berätta det här för er. Varför det? Du ser hur vi reagerar. Malin gråter och jag ler i mjugg. Ja, nu vet ni. Vi ska ta oss lite samman i studion. Vi kanske orkar prata om det här lite till om en stund. Men hur berättade hon det då? Ja, det ska jag berätta för er sen. Det här är Vakna med Energy med Björken som ska bli farsa i mars. God morgon. God morgon. Vakna med Energy.